Det här klippet presenteras i samarbete med Mejmi. Ja, Johanna, du kommer ursprungligen från Notvikens hockeyklubb i Luleå. Hur kommer det sig att du hamnade i Modo? Ja, jag spelade i Skellefteå AIK där på den tiden. 2008 tror jag gjorde min sista match faktiskt här i Kempis med dem. Men då la ju de ner av olika anledningar damlaget, så då fanns det inga annat alternativ. Det här kändes ju bäst, såklart. Hur skulle du vilja beskriva dig som hockeyspelare? Ganska stor och stark och rätt stabil tror jag. Kanske ganska offensiv om liksom, jag har back. Hur har det nu gått för er under försäsongen? Det har gått bra. Vi har inte spelat mot så jättemånga lag sådär, men det har gått bra. Vi har ju många nya spelare sådär, så det ser bra ut. Liksom. Vi har bra fart och får ihop laget ganska bra. Vilka är era styrkor som lag? Vi är hungriga, alltid. Vi vill framåt, offensiva. Vi vill vinna till varje pris. Ni har haft en lång träningsperiod bakom er. Hur känns det nu att äntligen få gå på is och börja med allvaret mot Leksand nu på lördag? Det känns riktigt kul. Vi har ju bara gått och väntat på det här nu i flera veckor. Så. Vi är inspirerade och vi ska se till att komma därifrån med två riktigt bra matcher i bagaget. Berätta, varför ska Öviksborna gå och titta på Modo Hockey Dam? För att jag tror att det kan bli en rolig underhållning. Det är lite annorlunda hockey såklart när man inte får tacklas och sådär. Men det behöver inte alltid vara någonting som är sämre på något sätt. Det kan bli ett riktigt bra spel. Hur går det nu för Modo Hockey i år? Det kommer gå bra. Jag tror att vi kommer överraska många. Även om vi har tappat lite spelare. Men det kommer gå bra. Då får vi önska lycka till på Leksand. Tack så mycket.